39. Bestäm linjens lutning om kvadraten A har arean 25 areaenheter och kvadraten B har arean 16 areaenheter. A har 25, så det betyder A är lika med 25 här. Det betyder sidan måste vara 5. Så den här måste vara sidan också är 5 där. Det måste vara 5 och 5. Och 16, så det måste vara, här är det 4, här, det måste vara någonstans där. Det måste vara 4. Men däremot, 5 plus 4, det är 9 där. Så det måste vara 9. När man har två punkter så man kan hitta linjens lutning då. Och vi ser att den går ner, det betyder det är negativ. Så har vi K är lika med. Ni kan börja vilken punkt som helst så länge ni ser till att ni börjar i samma punkt hela tiden. Så jag börjar med 5 och 5 idag. Så 5 minus 4 dividerat med 5 minus 9. Så har jag en negativ 4, så har jag negativ en fjärdedel eller 0,25 om ni skriver. Det är också negativ naturligtvis om ni vill skriva i decimal form. Men brockform är, det räcker redan.